Nu så ska vi byta ämne. Vi ska prata om kommunikatören och artisten som blev rikskändis efter att han kammat hem Musikhjälpens auktion om en golfrunda med Jimmy Åkesson. Ja, men precis. Eh, en person som, samtal, som brinner för samtalet och för språket, och som är ute och föreläser och som bland annat pratar om hur man pratar med en nazist. Men det är inte framförallt därför som han är här. den här morgonen. Nej. Det mest aktuella är boken Hej syster, som jag håller i min hand. Och Författaren heter Navid Modiri, och vi är väldigt glada att ha dig här. Fint att vara här. Hur känns det att den här boken är ett faktum nu? Jag var lite nervös nu när jag skulle släppa boken. Och jag har ju gjort mitt jobb, jag har ju skrivit på boken, och då sa min pappa det, han är ganska klok ibland, att nu är det inte din bok längre, utan nu, nu får du liksom släppa ifrån dig den här och så får du bara låta människor göra det till, till sin berättelse. Och det var skönt på något sätt. Så nu är jag ute och liksom hör lite hur människor har, har tagit till sig av den här berättelsen. Och Både människor som själva har upplevt flykt och mellanförskap men också de som inte har det. Om du börjar med att berätta lite grann bakgrunden och historien mm. i boken som du berättar. För ungefär två år sedan så, så märkte vi alla av att våra centralstationer var lite liksom, mer befolkade vart innan. Det var människor på flykt, och det var människor med gula västar, och Det var väldigt mycket engagemang och också väldigt mycket smärta. Och när jag gick omkring på Centralstationerna och jag reser mycket i mitt föreläsande så, så märkte jag att det satte igång mycket känslor i mig. För att nästan exakt 30 år tidigare så hade vi flytt från Iran till Sverige. Och då såg jag en massa människor som påminde mig om mina föräldrar. Jag kunde liksom se min mamma och så kunde jag se mig själv som tvååring springa runt och, och Tiden, på något sätt, blev en cirkel. Mm. Och när jag kom hem sen så började jag skriva någon slags brev till en flyktingkvinna som jag hade sett på Centralstationen. Och brevet började med Hej syster, välkommen till Sverige. Du kan ställa ner din väska. Mm. Och Då blev det någon slags överlämning av vår berättelse till henne. Och Då skrev jag det här som ett Facebook inlägg som blev viralt och började sprida sig. Och Det här inlägget var det folk som skrev ut på flyktingförläggningar, översattet till olika språk. Och delade ut som välkomstbrev till nya nyanlända. Mm. Och då var det en förlagschef som ringde och sa nu får du ta och skriva en bok av det här. Du får fortsätta skriva på det här brevet. Det finns mer att berätta. Du berättar väldigt mycket i boken. Men om vi börjar med ordet mellanförskap som mm. är en ganska viktig beståndsdel. Mm. Vad, vad är det? Jag lärde mig det för några år sedan av en annan författare som heter Jonas Hassen-Kemiri. Och mellanförskap handlar om att växa upp emellan. Och För mig handlar det om att jag kom till Sverige som tvååring och växte upp mellan de iranska traditionerna och det nya svenska hemlandet. Mm. Och jag, menar, jag såg ut som jag gjorde och fick inte riktigt hänga med de svenska kidsen för att jag var svartskalle. Men jag pratade för bra svenska för att hänga med invandrarkidsen. Så jag hamnade i någon slags mellanförskap där då och vuxit upp i att inte riktigt veta är jag iranier? Mm. Är jag svensk? Ofta så säger vi att men jag är halviranier eller jag är halvsvensk. Mm. När du kanske egentligen har båda delarna. Men mellanförskapet tycker jag blev som allra tydligast egentligen. Och, och där kanske jag la i för mycket av mina egna erfarenheter. Ja. Men när du återvänder ja, till Iran, just det. där hamnar du också i någon slags mellanförskap. Jo, men Första gången vi åkte tillbaka till Iran så tänkte jag att nu, nu kommer jag hem. Och det var väldigt känslorad att både när det kom till dofter och släktingar som du inte träffat på 12 år. Och sen så inser du plötsligt att människor här ser mig som en turist. De hör på mitt sätt att prata, att jag inte är en riktig iranier. Mm. Så när jag kom hem därifrån äh, till Sverige <laughs> som 12 åring, då var jag ju ännu mer förvirrad. Äh, och där gick jag runt ganska många år och kände mig som, som, som halv, halv iranier, halv svensk. Men det var min, min vän Askan som sa det att du, vi är inte halv av någonting, vi är, vi är dubbelt så mycket. Är, du är iranier och svensk. Mm. Du är 200 procent. Och gör det till din styrka istället för att gå runt och tycka synd om dig själv. Så då, någonstans då jag liksom gjorde mig av med den här klia offerkoftan. och tänkte att nu gör jag någonting bra av det här istället. Nu använder jag det här som en möjlighet. Eh, och det har jag försökt göra sen dess. Du berättade tidigare att ditt Facebook-inlägg printades och gavs ut på olika språk till flyktingförläggningar. Mm. Och berättade en sak. Mm. Vad berättar den här boken? Boken handlar såklart om. om mig och min familj och, och flykten till Sverige. Alltså den fysiska flykten med, med, med väskor och packning och att komma hit. Men sen när, när väskorna ställs ner och när, när allting runt omkring dig blir lugnare och tryggare då börjar ju den inre kampen och den, den fortsätter ju ganska länge för många av oss. En slags rotlöshet, en känsla av att inte höra hemma svårighet med språk, svårighet att passa in och också den ständiga men, flykten som pågår på insidan. och Den är ju svårare att se hos människor, för att det går ju att bedöva den med, med jobb och med träning och med med träning annat för att inte känna den här sorgen eller smärtan som, som har funnits med. Och det handlar boken rätt mycket om också. den alltså den inre kampen, den inre kampen, alltså flykten Hur har du bedövat din smärta? Jag, jag jobbar ju rätt mycket. Jag, jag, jag har ju flytt genom att ha en massa projekt på gång. Och Att inte stå still. För att När jag har stått still Då kommer ju mycket av det jag har sprungit ifrån tillbaka. Många mm. kan tänka mig att det är rätt många som kan känna igen det, även om de inte har flytt från, från krig och från terror. Mm. Att, att Flykt kan också vara ett tillstånd som du kan befinna dig i. Och jag vill också med boken försöka få människor att förstå att någonstans så finns flyktmekanismen i oss alla. Eh, och Syftet med boken är ju att i en tid som är ganska splittrad idag, att försöka skapa lite förståelse. Att det inte är DE som är flyktingar. Ja. För, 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 du, du pratar om flykt jag pratar om konfrontation som vi ju mm. upplevde med dig när, när musikhjälpen ägde rum att du ville konfrontera Jimmy också och spela en golfrunda med honom och prata med honom jag tror och, att konfrontation är fel ord okej okay, men diskussion möte och du vill även möta folk med nazistiska åsikter mm, absolut. hur tänker du i det här? Ja, men möta är ett bättre ord mm. för Men hur, hur mm. tänker du kring, kring att inte fly utan att mötas istället jag tänker att det är jobbigt att mötas, och ganska så konfliktfyllt. precis som du säger. Och Det finns mycket smärta i... Jag menar, nu Under bokmässan till exempel som, som jag ska till så kommer det ju vara människor på plats som både kommer demonstrera främlingsfientliga åsikter men också faktiskt har ett, ett, liksom ett stånd på mässan och marknadsför främlingsfientliga åsikter. Och För mig så är det ju inte ett alternativ att då undvika ett möte med dem utan att att träffas och prata även om, även om det gör ont i mig, så länge det inte är våld inblandat, mm. såklart. Uh, och det är inte en, en lättare väg eller en smärtfri väg, utan det är, det är ganska konfliktfyllt. Det gör ont. Och det tror jag är viktigt att kunna stå kvar i den smärtan och säga till en person att det du säger just nu skapar smärta i mig. Mm. Det är jobbigt för mig, det är jobbigt för dem som, som jag lever tillsammans med, för min familj, för mina släktingar, att du säger de här sakerna och sen förklara vad det är som gör ont. Men jag, jag tänker att någonstans hela den här flyktingvågen som kom då- mm. också har väckt enormt mycket känslor hos mm. de flyktingar som redan fanns, Absolut. och givit ord åt... Alltså helt Plötsligt så berättar ju du och även andra, Tim mm. Bakto berättar också mm. i sin föreställning mm. om en del av Sveriges historia. Mm. Det är ju inte bara din historia. Absolut. Och jag tror att du, du är någonting på spåren. Där, för att när det nu kommer andra människor som precis har flytt så är det lättare, upplever jag, för mig att berätta en historia för att det finns, det finns någon som behöver den mer än mig. Det mm. finns en möjlighet att vara stark för, för fler än, än för mig själv. Och det blir lite energigivande, tycker jag, än att bara berätta min historia. Det känns inte så relevant om det bara skulle handla om mig för mig, utan det är för någon annan också. Vi säger hej syster som ligger där och tack bror för att du kom. Tack snälla. Tack så jättemycket.